Hej och välkommen till Sveriges byggindustrier. ID06 är ju ett kärt ämne. Systemet infördes 2007 och har alltså rätt många år på nacken, men börjar nu faktiskt möta viss kritik. Det ska vi prata om, och vi ska prata om etik och moral i byggbranschen. Och med mig i studion så finns Ola Månsson som är vd och Gisela Högberg som är kommunikationschef vid Sveriges byggindustrier. Ola, det är hård kritik här faktiskt. Ett fackförbund skriver att ID06 håller inte måttet. Stämmer det? Vi tar väldigt allvarligt på all kritik, så att vi tar hand om kritiken. ID06-kortet har fått en riktigt bred spridning. Det är idag 340 000 kort. Och vi jobbar ständigt med att utveckla kortet så att det blir säkert. Och det innebär att när vi får kritik, vi kanske finner ett fel, då tar vi hand om det och jobbar då så att vi får det till att bli ett riktigt bra kort. Men i förlängningen av den här kritiken så finns det faktiskt synpunkter om arbetsgivarnas moral också. Man skriver att arbetsgivarna använder svart arbetskraft konsekvent och till och med av ren och skär girighet. Ligger det någonting i det? Jag skulle säga att i vår medlemskrets så har våra medlemsföretag en mycket hög moral. Däremot så är det väldigt jobbigt att höra att vi anlitar svart arbetskraft. Samtliga våra företag gör allting för att hitta vägarna för att bara anlita seriösa företag. Och det gör ID06-kortet, det är ju ett verktyg för detta. Däremot så finns det tyvärr för många oseriösa aktörer i vår bransch som försöker komma in att vara leverantörer som har svart arbetskraft. Och det måste vi komma till rätta med, och det gör vi på många sätt. Gisela, ID06 är ju ett system som ligger i grunden, men det finns ju också samverkansprojekt. Jag tänker på ren byggbransch till exempel, där fack och arbetsgivare och myndigheter samverkar. Mm. Hur funkar det? Det funkar bra. Vi har jobbat sedan 2010 med en attitydkampanj då, som vi kallar för ren byggbransch, där vi vill då få många fler att köpa vita jobb, och sen vill vi på alla sätt få bort den ekonomiska brottsligheten från vår bransch. Och vi jobbar ihop både arbetsgivare och fack, och Skatteverket och Ekobrottsmyndigheten gör heroiska insatser för branschen och är ute i skolorna till exempel och pratar. Kan du ge mig exempel på vad man gör? Ja, vi är ute på byggprogrammen, elprogrammen, energiprogrammen tillsammans med våra kollegor inom de andra systerorganisationerna, arbetsgivarna. Vi träffar lärare, vi är i branschen själv och tillsammans med Skatteverket och Ekobrottsmyndigheten och drar upp exempel på hur fel det kan bli om man anlitar svart arbetskraft eller om man arbetar svart själv. Och framförallt så vill vi inte att den ekonomiska brottsligheten ska få fotfäste i vår bransch. Det visar sig också att allmänhetens attityd till svartjobb har förändrats till det bättre. Ja, Skatteverket har nyligen publicerat en undersökning. Och då jämför de med 2006. Då var det 50% som tog avstånd till svartarbete. Och nu, 2012, så var det 74% som tog avstånd. Så det har ju visat sig att det har givit resultat under de här åren. Men även rotavdraget, införandet av rotavdraget, det var ju motiverat delvis med att det skulle faktiskt minska på svartjobbet. Och har det blivit så? Ja, och där är återigen så att Skatteverket har tittat lite på det. Och 25 000 nya jobb har vi fått inom byggsektorn på grund av rotavdraget. Och en ännu roligare sak för svenska folket är nog att det är så många fler som har betalat in skatt till staten. Så att man kan kanske bygga flera vägar, flera sjukhus eller finansiera en höftledsoperation. Det har varit en lönsam reform även på det sättet, yes, om man säger så då. Ola, ni jobbar ju även med affärsetik. Kan du förklara vad det innebär? Ja, det är så att vi vill för alla våra medlemsföretag se till att vi är den seriösa sektor som vi själva tycker att vi är i. Och de större medlemsföretagen har jobbat i många år kring värderingar. De har code of conducts, uppförandekoder. Då vill vi hjälpa alla våra medlemmar till att själva ha en egen uppförandekod. Så dels har vi tagit fram en uppförandekod som man kan ta till sig som sin egen i sitt specialföretag, i sin byggmästarföretag. Och plus att vi då också jobbar fram och har färdigt nu utbildningar där du ska kunna jobba runt uppförandekoden, runt att diskutera värderingar. Vad är lämpligt? Det är ju inte bara vad som är rätt enligt lagen, utan är även lämpligheten hur man uppför sig så att omvärlden får den bild de borde ha av oss. Är det svårt att sätta gränser?
Det är alltid svårt att sätta gränser, för det är en värderingsgrund. Och som jag sa, lagen säger en sak, vad är lämpligt en annan. Och just att sätta gränsen där i den decentraliserade verksamhet vi jobbar i. Men är det särskilt svårt, menar du, att sätta gränser i och att hantera de här frågorna i byggbranschen då? Det är säkert inte svårare än i någon annan bransch, men vi är väldigt mycket mer utsatta. För du får i vår bransch, vilket är en styrka också i vår bransch, du får tidigt ansvar som ansvarig för en affär. Och vi har många tillfällen då det uppstår en affär på olika nivåer mellan olika aktörer. Och det gör man i vår bransch speciellt. Gisela, har du någon kommentar till det här? Ja, vi har gjort en undersökning inför att vi satte igång med det här arbetet. Och det är just de små och medelstora företagen som tycker att vår organisation gör så rätt i att ge dem stöd i de här frågorna. De stora företagen har ju kommit längre, men det är sån här stöd man vill ha från en organisation. Tack Gisela och tack Ola. Tack du som har tittat. Vill du veta mer om detta med till exempel uppförandekoder, så går det jättebra att kontakta Gisela på Sveriges Byggindustriers hemsida.